Välkomna till Kostymfritt. Det här är programmet där vi lyfter frågorna som är viktiga för framtiden och för det unga Sverige. Tanken med Kostymfritt är att samla ett antal intressanta personer som sätter sig ner i soffan, hänger av sig kostymen och agerar ihop för att hitta nya lösningar på dagens problem i de ungas vardag. I dagens avsnitt ska vi tala om hur vi kan skapa världens mest miljövänliga land. Sverige är verkligen ett föregångsland när det gäller just vårt miljöarbete. Sedan 1990 så har vi lyckats minska koldioxidutsläppen med 17% samtidigt som vi har ökat BNP med 50%. Vi har god tillväxt samtidigt som vi har ett fantastiskt miljöarbete. Vi har kommit långt, men hur tar vi egentligen nästa steg? Vad måste göras mer och hur gör vi det mest effektivt? I Sverige eller ute i världen? Och frågan som många ställer sig, när kan vi egentligen vara nöjda med våra satsningar? Räcker inte allt det vi redan gjort? Och med oss för att hitta svaret på de här frågorna så har vi Sofia Arkelsten, partisekreterare. Ja. Och Mikael Salo, chefredaktör för Miljöaktuellt. Hej. Varmt välkomna båda två. Tack ska du ha. Tack. Jag skulle börja med att tala om klimattoppmötet i Köpenhamn 2009. Mm. Många av oss unga känner nog att miljöfrågorna och framförallt debatten just då var brännhet. Men efter det så har det faktiskt varit tystare. Och vi har fått in en mängd frågor till er och ni är verkligen populära. Och jag skulle vilja börja med att fråga er båda. Var tog egentligen fokuset på miljön vägen efter toppmötet? Ja, Mikael, vill du börja? Absolut, tycker jag. Jag tycker att fokuset finns där. Mm. Inte i media så mycket längre. I de stora tidningarna, kvällstidningarna, morgontidningarna. Men frågan finns ju där. Förhandlingarna fortsätter, de pågår. Det går kanske inte så bra som man hade hoppats. Miljöarbetet i Sverige fortsätter. I kommunerna, i företagen. Där har man faktiskt påbörjat omställningen. Mm. Så det finns där. Fokuset finns, men inte i media. Jag tror det är dramat vi har tappat lite. Det var en sån fantastisk drama inför Köpenhamnstoppmötet. Vi hade alla världsledare som skulle komma dit, peta i texter, komma överens. Och människor ville så här, det här ska vara lite som en Disney-film. Det ser så mörkt ut och sen ska de bara komma in där och leverera. Och så blev det inte så. Mm. För det blev vardagspolitik och så skulle man hitta konsensus, finna konsensus när det gäller Kuba, Saudiarabien, Venezuela eller oljeproducerande stater som verkligen inte ville komma överens. Det var svårt. Mm. Men FN-processen, precis som Mikael beskriver, den pågår. Sen hade vi valrörelse. Och då tror jag att skillnaden egentligen inte var så stor mellan de olika alternativen. Från min horisont var det så. Mm. Jag vet inte hur mediebilden är. Vi hade, det kokade ner till liksom konkreta saker som bensinskatten. Mm. Hur hög ska den vara och vad kan vi göra i Sverige och vad kan vi göra utomlands? Mm. Så att frågorna har liksom tappat dramat, men de pågår. Så. Jag måste fråga, när man frågar unga människor så brukar ofta miljöfrågorna hamna topp när man talar om liksom vad som ligger varmast om hjärtat. Och så har det inte alltid varit. Och jag skulle vilja fråga en av er, alltså är det så att vi unga idag är mer miljömedvetna och engagerade för miljön än tidigare generationer? Jag börjar där. Ja, jag tror att det är så. Miljöintresset är en värdering. Det har gått från att vara en åsikt, någonting man tycker och som man kan ändra, till att bli en värdering, någonting som man bär med sig hela livet. Alltså vi, jag hårdrar det här nu då, men vi i alla fall, vi är i den generationen där våra föräldrar till och med har haft möjlighet att gå på mulleskolan. Mm. Det är flera generationers miljöarbete som faktiskt tar sitt utlopp i dagens generation, och det är en värderingsfråga. Mikael, om vi fortsätter tala om unga så brukar det under sommaren blossa upp en debatt, särskilt här på Gotland, om just algblomningen i Östersjön. Och det är ett problem eftersom att det här är vårt hav och våra barns hav och framtiden och sådär. Många säger att mer måste göras för att stoppa förstörelsen av havet. Men vad tror du att vi måste göra för att få fler unga engagerade för den här frågan och för Östersjön? Jag tror att en konkret sak är faktiskt att åka till havet under sommaren och se hur det ser ut vid en algblomning.
Och sen så ställer sig frågan, okej, vad måste vi göra för att förhindra detta framöver? Mm. Det är väl en konkret sak, för att verkligen förstå vad som håller på att hända. Mm. Det är svårt att se vad som händer i haven, såklart. Det är därför jag har diskuterat med flera miljöorganisationer som säger att Amazonas, regnskogen, så där ser man ju, det blir väldigt påtagligt. Men det som händer i haven just nu, det är mycket svårare att se och förstå. Så att jag tror faktiskt som Mikael att det är bra. Ja, häng vid havet. Engagera dig. Sofia, någonting som faktiskt syns, det är ju Twitter. Och, Twitter syns. Ja, det syns verkligen. Och du hade, fantastiskt. Ja, det var jättebra. Och du, innan du blev partisekreterare så hade du faktiskt en Twitter som hette Moderatmat. Ja. Och jag måste fråga dig, hur tycker du att mat och miljö hör ihop? Och den andra frågan, du är ju själv vegetarian. Är det ett krav för att vara med i miljödebatten? Nej, det är inget krav att man är vegetarian för att ha liksom trovärdighet i miljödebatten. Det är ju mitt personliga val. Jag tror att det är skillnad på vad som är politiskt och vad som är personligt. Mm. Däremot så tror jag att jag vann en del extra poäng i den diskussionen. Särskilt som man faktiskt behöver ta ansvar för vad man själv gör. Men nu har jag ju valt att äta som jag gör av lite andra skäl. Vad var första frågan? För nu kommer Moderat mat och miljö, hur hör det ihop? Ja, men det hör ihop väldigt mycket eftersom det finns en hel del miljöpåverkan förknippat med livsmedelsproduktion. Mm. Och senast idag kom en rapport som handlar om att livsmedelssvinnet är större än vad vi hade trott. Alltså att vi använder massor av resurser till att producera någonting som sen inte blir något, som sen kastas bort. Och det här stämmer inte med våra moderata värderingar. Men sen, ja, moderatmat-twittet var väldigt roligt att göra faktiskt. Men sen bytte jag då när jag blev partisekreterare, så nu är det Arkelsten om man är intresserad. Fint. Mikael, jag måste fråga dig, 99,8% av världens utsläpp sker utanför Sveriges gränser. Och en av de som skrivit in till programmet, de undrar, vad spelar det för roll om vi anstränger oss här i Sverige? Och gör inte våra insatser större nytta om vi hade gjort dem utomlands? Det spelar ju jättestor roll vad vi gör i Sverige. Alla bidrar vi till miljöpåverkan och klimatpåverkan och utsläpp. Sen finns det ju en diskussion huruvida det är billigare att minska utsläppen utomlands än i Sverige. Och att man kanske ska börja där innan man tar tag i problemen här hemma. Jag tror att man behöver jobba på alla fronter faktiskt. För att lyckas möta de utmaningar som vi har. Ett av skälen till att vi faktiskt har lyckats höja BNP och sänka utsläppen samtidigt är att vi har ställt om samhället, industrin i Sverige, till att fokusera på tjänster istället för tung industri. Så vi har ju, kan man säga, exporterat våra utsläpp. Det där är ju ett riktigt problem. Det har också blivit så att ibland så producerar vi våra saker utomlands. Och då räknar vi inte mer om utsläppen. Nu har vi ändrat i miljömålsystemet så vi också tittar på miljöpåverkan utomlands. Jag tror man måste ha en så här lite mer helhetssyn. Miljön slutar ju liksom inte. Om jag får hänga på det så sa jag så här inledningsvis att Sverige har ju faktiskt lyckats att kombinera tillväxt med ett starkt miljöarbete och minskad miljöpåverkan. Och tillväxt är ju nyckeln för att lyfta alla de miljarder som fortfarande lever i fattigdom till ett drägligt liv. Och samtidigt så beskrivs ju just tillväxt, precis som ni säger, alltså, ur miljösynpunkt som lite problematiskt. Och då skulle jag fråga er, hur får vi ekvationen mellan utveckling och miljö att gå ihop? Jag kan börja. Hållbarhet. Jag tror att det absolut viktigaste är hållbarhet. Att vår utveckling behöver, alltså tillväxten och utvecklingen behöver vara hållbar. Både när det gäller ekonomi, ekologi och sen också socialt. Det är det som ingår i det begreppet. Och då betyder det att det ska vara långsiktigt, att man ska ta in alla de bitarna. Så det finns liksom ett svar på den frågan. Sen är det inte helt enkelt att leverera. Verkligen inte. Det bubblar ju massor av idéer där och forskas en hel del. Det finns en sån forskare som heter Johan Rockström som är väldigt insatt och på det här. Och jag tror att inom de kommande åren kommer få se en ny ekonomisk modell där man bygger in naturens värden och tjänster och så vidare i själva ekonomin. Ja, och det är något som vi har tyckt även i Alliansen när vi har pratat om det. Och när vi förr i tiden i Moderaterna, då använde vi det kvalitetsuttrycket att vi ska internalisera externa kostnader. Det ekonomiska betyder att man tar hänsyn till saker som är utanför liksom, den rena ekonomin. När det inte har kostat någonting att smutsa ner i det som sen förstör för alla, då finns inte det med i ekvationen.
Sofia, i de flesta fall så gläds vi åt framgång och så där. Men när det gäller just... Typ i alla fall. Ja, nästan i alla fall, precis. Men när det gäller just miljön och miljödebatten så drivs vi ofta av mörka scenarion om framtiden. Och hur får vi även miljödebatten att drivas av liksom konstruktiva lösningar och ett framgångstänk? Ja, jag kan gissa att det är en av anledningarna till att du bjuder in Mikael Salo som ändå är chefredaktör för en tidning som ändå beskriver positiva saker som händer också i miljöarbetet. Du får ju svara själv. Absolut. Och så. Ja, jag tror att det är en av framgångsfaktorerna i Sverige. Att man har faktiskt lyft upp väldigt mycket goda exempel. Vilket vi på Miljöaktuellt älskar att göra. Ja. Best practice, så här gjorde vi. Läs och lär av oss. Och att det inte är så konstigt, utan det här är en del i detta. Det behöver, så här, förr i tiden då var miljövänliga grejer, då var de så här lite sämre. Mm. Kanske lite fulare. Men, och lukta hö. Och inte riktigt så, men nästan. Det fanns liksom en så här, inte riktigt samma kvalitet. Och nu är det så att, eftersom vi pratar om det också, det är en värdering att det också ska vara miljövänligt. Då har du samma sak, fast bättre och också miljö- och resurseffektivt. Mm. Det är fantastiskt. Ja, det är ju det här man behöver göra. Man kan inte tävla som politiker i och säga det blir värst. Alltså, det tror jag är fel sätt. Utan vi måste vara lösningsorienterade och lite framåtsyftande. Sakta men säkert så börjar vi nu närma oss slutet av programmet. Det har gått väldigt fort det här. Men, och det har verkligen varit jätteivande att prata med er. Och, så här, det är ju välkänt att ingen kan göra allt, men att alla kan göra något. Och som avslutning skulle jag ändå vilja fråga er båda. Vi kan börja med Mikael då. Vad är ert bästa tips som alla vi unga kan göra för att göra världen lite mer miljövänlig? Det finns ju massor man kan göra. Det finns ju mycket som helst. Jag tycker det man kan göra är att ställa sig själv frågan. Okej, nu ska jag göra det här. Kan jag göra det på något alternativt, lite mer hållbart sätt? Istället för att flyga, åka tåg till exempel. Istället för att äta rött kött, kanske jag kan äta kyckling. Alltså i vardagen. Och sen så lyfta frågan. Diskutera med sina vänner, sin familj och ja, informera duktiga. Har Sofia några avslutande ord? Ja, jag tycker man ska gå med i MUF. Det är en absolut lysande idé om man vill vara med och påverka miljöpolitiken för framtiden. Verkligen. Tack en gång för att ni tog er tid att komma hit till Kostymfritt. Ni är verkligen miljöhjältar båda två. Och det har varit så givande att lyssna på era berättelser och era tankar om just den här frågan. Tack en gång till er, tack till alla i publiken och tack till alla tittare på webben. Vi ses snart igen med nya avsnitt, med nya intressanta personer, men framförallt med nya infallsvinklar, samtal och lösningar på dagens problem. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack.